Hallå allihopa, Satinastien här. Idag ska vi göra en review på ett Asus Strix DSP Gaming headset. Väldigt schysst headset skulle jag vilja säga. Ser här, den har en dosa med en hel del grejer inbyggda. Även ett par stora fräscha lurar som är otroligt snygga skulle jag vilja säga. Så vi börjar väl med att dra en unboxing där. Det vill säga, jag har förberett lite genom att tagit bort lite såna här. Ska vi se om man kommer åt någon som håller fast lurarna och så vidare. Så vi sätter igång med det på en gång. Så där då. Man öppnar faktiskt den här lådan här från sidan. Det är nog magneter eller dylet som håller in. För det är lite frän. Så det skulle jag vilja säga. Och då ser ni en logga här som faktiskt är väldigt snygg. Och även en plast som är uppe på här. Som man bara kan ta bort. Lyft upp lite enkelt så där. Och då har vi sen då ska hållas en sån här... plast, ja men som jag visat tidigare här, en där och en där som håller fast själva headsetet. Men nu har jag tagit bort dem redan, så vi lyfter bort det. Och då ser ni här hur det ser ut. Ser ut lite som ett par uggleögon om man säger så, med ögonbrynen och ögonen så här. Lite fräna skulle jag vilja säga, faktiskt väldigt snyggt. Och de är väldigt stora så här inuti. Vilket faktiskt är, jag personligen tycker det var jätteskönt runt öronen så, men jag har en kompis som hans öron slog i den här kanten och han tyckte att det gjorde lite ont. Så det beror väl lite på hur ditt huvud är utformat och hur dina öron är utformad. Sen den här är väldigt elastisk som håller i och runt huvudet, men jag tycker faktiskt att den håller ändå fast utifall du inte har så litet huvud och liksom känner att ja, du vill inte att den åker upp hela vägen. Du behöver inte oroa dig för det, för den håller fast liksom. Så de sitter som de ska. Så yes, vi går vidare. Vi lägger undan dem så länge här. Se. Så. De inte ramlar iväg. Lyfter bort den. Och då har vi även en liten pappersbit där som också tar bort. Och då kommer vi ner hela vägen hit. Jag har även tagit bort plaster runt den här dosan redan. Men här ser ni då alltså dosan. Vilket jag kommer visa på lite närmare håll alldeles strax. Sen har vi även då mikrofonen. Som även den är väldigt elastisk. Går att böja den nästan hur man vill. Väldigt snygg och clean design också. Sen här ser ni. Det är två stycken sladdar. Och de är faktiskt både för nya och gamla telefoner. Som den här, den är till de nya telefonerna. Apple, HTC, Samsung och så vidare. Och den här är till de äldre telefonerna. Alltså gamla Nokia, gamla Sony Ericsson, gamla Samsung och så vidare. Så man kan använda headsetet till dem. Sen har vi även då en USB-kabel som man kopplar in dosan med. Och vi fick även med en Strix DS... Ja, en Strix... sticker. Ett klistermärke det vill säga. Unleash your gaming instincts står det i alla fall. Och även manual och lite sådär. Då tar vi en liten kik här på dosan. Vi kan ju börja med det som syns på framsidan. De här ikonerna här på sidan då. Det är en pistol, ett par fotsteg, någon sköld med lite svärd och en rally eller en racingflagga. Det är alltså för att ställer du in den här på så där blir det. På Spectrum. Då är det alltså som en equalizer du kan välja att ställa in här då. Pistolen är ju då såklart till för typ FPS-spel och så skjuta spel om du vill höra vapnen lite bättre. Det blir lite mer bas i lurarna helt enkelt. Fotstegen är precis som ja, ganska logiskt där också. Det är för att höra fotsteg typ som om du säger att du spelar CS. Du hör fotsteg lite bättre. Men det blir lite mer diskant ljud där. Sen skölden och så vidare, det är till för RPG-spel så som jag har förstått det hela. Allmänt ja, men gaming-mys så att säga. Och racing såklart. Höra motorer och så vidare. Här på sidan i alla fall så har vi två ingångar. En för högtalare och för ditt headset. Vilket innebär alltså att när du har båda ikopplad och du trycker på den här knappen här framme, speakers, så kan du switcha mellan och byta till dina hörlurar eller ditt headset. Vilket är väldigt smart skulle jag vilja säga. Vilket det gör ju den här dosan ganska
ganska perfekt utifrån man vill ha båda ikopplade istället för att gå tillbaka och byta fram och tillbaka och så vidare. Även fram här då, om man sätter den på main, då är själva volymen. Den här lyser upp hela vägen runt, om du har maxvolym. Så drar du den runt så blir den att sänkas. Det är alltså volymen i hörlurarna. Och det gäller även på mikrofonen. Lyser den också upp. Du kan snurra på den, höja och sänka. Du kan även klicka en gång både på hörlurarna så och på mikrofonen. Då blir den att lysa lite rött istället. Det innebär att du har stängt av det hela. Men mikrofonen kan du alltid muta snabbt genom att bara trycka på den här knappen också. Sen har vi även en amplifier och surround. Amplifier höjer alltså volymen i dina lurar och surround ställer in lite mer surround ljud då. På baksidan som sagt har vi även ENC och mode. Det finns två kanalet och åtta kanalet. Ni ser inte det där nu kanske, men den under i alla fall är mode och det är till vänster två kanal, till höger åtta kanal. Ställer du på åtta kanal blir det lite mer ljudkanaler som sagt, men ljudet blir även lite lägre. Då kan det vara väldigt bra att använda sig av ampen för att kunna boosta upp ljudet lite. Och ENC är då alltså i den här dosan inbyggd mikrofon här. Aktiverar du den så kommer den här mikrofonen liksom då starta upp. Den kommer ta upp ljudet som är runt dosan, runt i rummet och stänga av det så att det inte hörs i din mikrofon annars. Vilket är väldigt smart skulle jag vilja säga. Yes, lurarna i sig skulle jag vilja säga, de satt väldigt skönt. Anledningen att jag inte har dem på mig just nu är för att det blir lättare att bara ta hela videon i sig. Jag kommer lägga in en lite snabb snutt i slutet också där ni får höra hur mikrofonen låter. Jag själv tycker faktiskt att efter jag ställt in den lite blev den väldigt bra. Mina polare däremot säger att den här mikrofonen är bättre. Så det är svårt att säga. Det är väl lite grann hur personligt hur man tycker så. Anledningen till att de tyckte att den här mikrofonen är bättre än den andra är för att den andra skulle låta burkigt. Jag kan inte riktigt hålla med. Men jag håller ändå med om att det är dyrare headset och mikrofonen borde vara bättre, speciellt med en sån avancerad dosa och så vidare. Men den är helt klart mer än godkänd och jag är väldigt glad att jag har fått prova på det här headsetet. Så tack så jättemycket Asus för den här möjligheten. Och glöm inte att kika lite på min Facebook-sida också. Se till att gilla och dela det här klippet. Så har ni även en chans att vinna den här musen som jag kommer att dela ut i den 16 december. Det är alltså en Strix Claw Dark Edition Optical Gaming Mouse. Den har 5000 dpi och den är väldigt skön, ett skönt klågrepp så. Jag kan öppna upp den här så får ni se lite grann hur den ser ut också. Väldigt snittig, väldigt bra för FPS-spel och så vidare. Ganska klockrent skulle jag vilja säga. Så jag hoppas att ni har fått en lite klarare bild om headsetet. Och så syns vi väl framöver. Ching ching. Sådär, då har jag haft på mig headsetet. Nu hör ni alltså då hur mikrofonen låter. Och hur headsetet, ni ser även hur headsetet ser ut. Så här har ni hur det ser ut så från sidan. Sätter alltså fast mikrofonen här uppe. Och så som jag visade tidigare, den är väldigt elastisk. Jag kan vrida och vända den väldigt mycket så som jag vill ha den. Jag har ställt nu mikrofonen på 70% i Windows och den ligger på 100% på själva dosan, vilket kan vara väldigt bra att veta. Så jag hoppas att ni har gillat videon i alla fall, så hörs vi framöver.